Kör! Invändigt ett Lils Ella, 2 Mr. Diablo. Snabbt från tillägg, 3 Peinarve Kalla. 2 Mr. Diablo tar över ledningen. Här kommer 3 Peinarve Kalla snabbt via tredje spår. Invändigt ett Lils Ella. Lucka finns ner till konkurrenterna. Gott gående 5 Grins Krösa Maja. Längre ner där finns 4 Peinarve Alicia. Längre ner finns även 6 BBs Rolf. Samtidigt så vi får ledarskiften när vi kommer in i den första svängen. Det är 3 Peinarve Kalla som tar över. Testar via spåren, lägger ner, det gör 4 Peinarve Alicia, 5 Grins Krösa Maja. Tvåa just nu, 2 Mr. Diablo, 1 Lils Ella följer som tredje. Kort galopp har vi haft för 5 Grins Krösa Maja, 4 Peinarve Alicia avancerar framåt. Då har vi galopp i ledningen för 3 Peinarve Kalla. Gott gående via spåren, 4 Peinarve Alicia. Så nu är uppe utvändigt ledaren. Det är 3 Peinarve Kalla, fortsatt ledning upp på utsidan. 4 Peinarve Alicia, 2 Mr. Diablo följer som tredje. Som fjärde häst ett Lils Ella. Tillbaka efter galoppen, 5 Grins Krösa Maja. Gott går det sig bakom, 7 Ängtorpet Storis. Där framme även 6 BBs Rolf. Halvarvet ska klockas, gör detta till 2.18. Detta klockat på invändningen 3 Peinarve Kalla som fortsatt leder. Snart varvet kvar till mål. Pressar nu på utsidan, det gör 4 Peinarve Alicia. Lucka finns ner till konkurrenterna. Som tredje häst, 2 Mr. Diablo kommer via spåren. Det gör 7 Ängtorpet Storis. Det finns även 5 Grins Krösa Maja. Kort galoppet Lils Ella. Som med sig har 6 BBs Rolf längre ner. Avslutar. Det gör trion. 9 Petronella Gol med 10 Peinarve Serina på utsidan. 8 Moscato. Fortsatt ledning för 3 Peinarve Kalla som har utökat sina metrar till 4 Peinarve Alicia. Upp som tredje häst längre ner. 7 Ängtorpet Storis. Som provar att ladda framåt kvar i spåren. Där finns 5 Grins Krösa Maja. Invändigt läge för 2 Mr. Diablo, 1 Lils Ella. 3 Peinarve Kalla ska alldeles strax upp för 1000 meters passering. Jagas närmast av 4 Peinarve Alicia. Klockar 1000 meter, det gör vi till 2.05. Vilma Järnberg tillsammans med 3 Peinarve Kalla. Snart med halvarvet kvar till mål. Luckan finns till 4 Peinarve Alicia. Jagar där bakom ju 7 Ängtorpet Storis. Fjärde häst 5 Grins Krösa Maja. Där finns även 2 Mr. Diablo. Lucka i sin tur nu till en gott gående 10 Peinarve Serina som har fått upp farten som sjätte längre ner. Där invändigt ett Lils Ella. Via spåren testar även 9 Petronella Gol, 6 BBs Rolf. Men in mot slutsvängen så är det 3 Peinarve Kalla som leder. Jättelucka ner till konkurrenterna. Närmast hittas 4 Peinarve Alicia. Gott går den som tredje häst. Där finns 7 Ängtorpet Storis. Sedan jättelucka ner till konkurrenterna. 5 Grins Krösa Maja fjärde. Gott går den slut som femte häst. 10 Peinarve Serina. Men in mot upploppets början så är det 3 Peinarve Kalla. Hur stor ledning som helst där framme i ledningen. Det är 7 Ängtorpet Storis som tar upp jakten i andra spår. Men det är en bra bit fram till ledaren 3 Peinarve Kalla. Så nu äntrar upploppet via spåren där hästar 7 Ängtorpet Storis. Har invändit om sig 4 Peinarve Alicia. Gott gående till tredje spår längre ner 10 Peinarve Serina. Men en bra bit fram till ledaren som har 100 meter kvar till mål. 3 Peinarve Kalla. Det är 7 Ängtorpet Storis som tar upp jakten längre ner. 3 Peinarve Kalla dock med flera meter före sina konkurrenter. 7 Ängtorpet Storis närmar sig. Invändigt 3 Peinarve Kalla.